Tjena, tjena, välkomna, välkommen till ett helt nytt avsnitt utav Eurotruck Simulator på min kanal. Jajamensan, förra avsnittet slutade i fett med kaos, att vi var på vår sopatorsk, vi var på att somna. Allting höll på att gå åt pipsvängen, men det gick bra. Jag kommer inte ihåg exakt vart vi är någonstans, men vi har begett oss till något land i alla fall. Så om du tycker om att se, glöm att trycka på gilla knappen, dela, prenumerera, kika i beskrivningen där det finns lite schysst merch. Så får du inte glömma att du kan bli medlem också för att supporta med lite extra. Så kör vi igång. Jajamensan, och här har vi pärlan. Nu har jag ingen snö längre. På grund av att jag känner att nu är julen över, då går vi tillbaka till den torra asfalten. Ja, på grund av att jag tröttnade lite på det hålla. För jag kan inte köra det där, jag är så jävla röten på det. Men vi rullar och vi tar oss över till andra sidan där, tänkte jag, bara för att vi ska tanka och sova. Jag känner att det behövs. Jag känner verkligen att det behövs på grund av att vi har ingen soppa i lastbilen. Och vi har för övrigt ingen... på att göra. Just det, vi är i England. Så är det ju. Vi bett oss till England. Då är största frågan. Okej. Okay. Ja, då måste vi tänka på det också. Kan vi få komma ut, eller? Jag är tvungen att vara den mest vältrafikerade dagen någonsin. Oj, oj, det kommer en jättestor amerikansk lastbil. Japp. Nej, men det kaosade rätt hårt i förra avsnittet. Alltså jag förstår inte. Var det förra avsnittet vi körde VR? Kom inte ihåg. Alltså det känns som att det var jättelänge sedan vi körde Euro Truck Simulator. Eller var det egentligen inte? Då ska vi se. Vad väljer vi att göra först? Vi tankar först. Eller så sover vi, för det är där vi vill. Så vi kör. Boom. Sen får vi se vad vi får för jobb sen. Förhoppningsvis någonting nice. Förhoppningsvis någonting som tar oss ifrån England så att vi slipper... allt kaos. Och om vi hinner, om tiden finns, så tänker jag att vi ska stanna vid en verkstad och plocka ur all julinredning. För nu är julen över och vi måste in med de nya poppisarna med lampor i och allting sånt där. Fränt. För jag känner att det är dags att kasta ut julen. Fan vad det kostar att tanka. Men jag känner att jag tankar full tank, för annars det är onödigt att inte göra det. Även fast det kostar multum. 26 000. Ja. Då rullar vi mot något fint företag. Vi kan ju dra över dit vi var. Och kolla om de har någonting att bidra med. I alla fall sovit och allting gott. Varför skulle jag blinka här? Det var jävligt dumt. Ta en högersväng här då. Ser inte för att nu är det natt. Nu är det ingen trafik. Snacka om att gå ifrån att det är mest vältrafikerade dagen på hela året. Det är att det är helt dött. Svänger vi här. Och det är skönt att jag sitter mycket längre ner nu så att ratten är mycket mer behaglig placering. Ja, ska vi se. Godsmarknad. Vad finns det för kul? Paris. Bra betalt. Vi rökt skarpsill. Vi kör till Paris. Jag vet inte vart vi tog oss ifrån sist. Men målet som sagt är att röra oss mot Portugal. Så det blir ju mot rätt håll. Vi får se om vi kan naila det här. Jag suger på backa. I vet. I know. Så. Yes. Lastar vi på det här och sen rullar vi mot Paris. Paris. I England, där man ska köra på fel sida. Alltid lika spännande. Vi har nog aldrig varit i Paris / Frankrike i Euro Truck Simulator. Det är kul att se Eiffeltornet. Nu skiter jag här, nu kör vi bara just! I'm so freaking stupid. Jag skulle precis säga, just det, vi kör på Let's Play-profilen. Ta det försiktigt. Ja, men 17% i skada. Det blir ju billigt att laga. Eller hur? Vi kommer aldrig få ihop till ett eget släp. Det där är ju minst typ 40 000 i reparationskostnad. Jaja. Är man dum så är man.
Det var väl ingen nytt. Just det, rödljusrondellerna. Nej, det var ingen sån. Frågan är om vi ska dra in redan här och reparera dem. Med tanke på att vi har en verkstad här till... i höger. Snart. Men nu går det tungt. Jag vet inte om det är för att jag drar mycket eller för att det är tungt. Vi gör så. Vi drar av här. Om möjligheten finns. Det gör det inte. Då skulle vi åka åt andra håll. Ah, ja, vi får åka. Vi får åka med trasig lastbil. Varför skulle jag vara så jädra dum? Idiot! Fint väder i alla fall. Ah, ja, shit happens sometimes. Ska vi hitåt i de här fina rödljusrondellerna. Jag kommer fortsätta kalla det rödljusrondeller, för det är rondeller med rödljus i och det är jättekonstigt. I alla fall för mig. Jag är inte van med att det sitter rödljus i rondeller. Men, vi tar en kopp kaffe. Nej, förlåt, jag surplade in. Kaffe-SMR. Inte ASMR, kaffe-SMR. Då rummar vi mot Paris. Det går inte fort. Det går väldigt sakta det, du. Kan vara för att vi smälldes under här. Hur gick det med ekipaget? Det är kul. Vi hinner knappt komma in 5 minuter in i videon. Och det första är jag dyng från 12 krockar med en annan ladd. Med en buss. Kunde det varit en lite söt personbil? Typ en lite person eller någonting. Nej. Det var en stor jävla buss på flera ton. Jaja. Men... är det inte med lite action? Måste ju vara lite spänning i vardagen. Jag hade ju för sig, om vi hade tagit oss in på verkstaden där vi skulle reparera som jag sa, så hade vi även kunnat ta ut all julpynt. För julen är över, det är nytt år, det är nya möjligheter som man brukar säga. Nya missions, nya händelser, nya ostkakor. Ja, ostkaka det är fint det. Med helljus på. Nej. Tänkte väl. Men vi kommer aldrig få råd med eget släp. Är det där rutt för mig eller är det rutt för dem? Eftersom att de andra åker så räknar jag med att det är grönt för mig. Jag tog för givet bara för att de andra åkte. Gjorde jag. Alltså det känns, jag behöver inte ha den där GPS, för jag behöver inte se hur fort jag kör. Med tanke på att jag inte kommer upp i 97. Nope. Pedal to the metal. Japp, yep. En jävel som kör om på insidan här. Eller blir det insidan? Nej, det är utsidan. Eller? Nu. Vi har väl sagt det här så att vi inte ser någon stackare. Fel på motorn. This will become interesting. 48. Ja, men det ligger vi väl inte riktigt, va? Och här borde vi kunna accelerera igen nu. Nej. Jädrigt mörkt, men vi ska åka båt i det avsnittet, så det borde lösa sig. Med natten alltså. Natten blir till dag. Japp. Kan vi också göra ett filbyte? Egentligen inte. Det är en bil som kommer väldigt sakta. Eller väldigt snabbt skulle jag säga, inte väldigt sakta. Eller så var det jag som körde väldigt sakta. Jag förstår inte varför jag skulle göra ett filbyte för de andra gjorde det, men... Jädra var en nyper! Åtta bromsen från... Ja.
Hur funkar det i England till skillnad från Sverige? Alltså i England så är det ju filen till höger som är de kör. Det här är jätterörigt för mig. Jätterörigt. Jag slår på helljus. Jag bländar säkert han framför. But I don't give a damn. Because I'm a freaking rebel. Jag kan köra med plattan i mattan konstant. För att vår lastbil är baj. London. Dit ska vi inte. Även fast det hade varit coolt att sett London Tower eller vad det heter. Tower of England heter det väl kanske. London Bridge heter det. Tower of... Jag vet fan. Jag vet inte, jag kan ingenting. Jag kan egentligen ingenting om England. Jag har faktiskt varit i England en gång. Det nämnde jag säkert sist också. Mellanlandade och åkte mellan två stycken flygplatser. Japp. Men jag har varit i England. Det finns ingen som säger hur länge man behöver vara i ett land för att kunna säga att man har varit i ett land. Har man satt sin fot där så tycker jag att man har varit i det. Japp. Varför pratar jag ens om det här? Det kan man fråga sig. Frågan är hur långt tycker var det båten? Man slipper den här natten. Det är så icke mysigt. Jo, det är mysigt. Man blir så trött. Kaffe. Kaffe semer. Det är viktigt där. För er som är nya på min kanal borde tycka att jag är helt dum i huvudet som sitter och surprar kaffe. Men det är en grej vi har här på kanalen. En liten intern grej. Just det, vi ska inte åka båt, vi ska åka tåg. Just det. Det är så man gör. Så varför nyper den så jädra mycket? Nej, man åker tåg när man åker från England. Här på Euro Truck Simulator. Här är det någonting som har hänt, tror jag. Eller? Nej. Så jag ska egentligen byta fil här. Eller ja, det hade inte spelat någon verkar som. Var det grönt? Tror det. Förhoppningsvis var det där. Annars hade jag fått en böter där. Mot Dartford. Darth Vaders hemstad. Nej. Det är det inte. Filbyte här uppe. Det är det som gäller. Nej, behövde vi inte. Ja. Tre filer. Fyra filer till och med. Fan räknar. Både blind och jädrigt dum. Japp. Så min skärm håller på och rasslar. Den låter jätteilla. Min sekundär skärm. Gammal uråldrig skitskärm. Här går den ner till 50 eller 80. Varför stod det 50? Ja, just det. Miles per hour. Miles per hour. Miles per hour. Jag måste öva min franska accent. Miles per hour. Nej. Vad fan var det där? Don't even ask. Hörru, nu går det tungt här. Kommer vi ens ta oss upp för den här backen? Oj, vad händer nu? Växlar ner eller varför vart han hysterisk? Jag vet inte, men tungt går det i alla fall. Welcome to Kent. Vem är Kent? Varför välkomnar ni mig till honom? Ja, det. Många frågor. Några svar. Avgift 74. Jag trodde jag fick någon böter först. Jag bara, jag håller hastigheten. Kom inte här och säg att jag kör för fort eller någonting. För det gör jag inte. Skönt att komma upp i lite hastighet, fast nu kan vi köra ännu snabbare. Men här ska vi svänga. Här ska vi svänga. Bromsa in lite här, för här var det skit på vägen.
Så har vi en till sån här fin rödljusrondell. Då får vi hålla koll så att det är grönt, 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 rött. Han i alla fall bromsa. Okej, så jag ska inte kolla på nästa rödljus. Jag ska bara kolla vid rödljus jag står på. Jag tror jag har förstått. Förstått grejen. Ja. Så vad har ni gjort idag, ni som kollar på denna video? Jag har antagligen varit i skolan och på jobbet. Men ja. Bara för att fördriva tiden så här när vi står vid ett rödljus och hänger. Tänker man kan ju fråga någonting kul. Eller hur mår ni till och med? Det är nog en mer relevant fråga. Hur mås det? Är allt bra med er som kollar? Med mig är allting helt fantastiskt. Japp. Är bara bra med mig. Tackar som fråga. Inte för att någon frågade, men... Ja, men det brukar alltid vara någon i kommentarsfältet som frågar hur jag mår. Vilket är fett kul. Här är det någonting som har hänt. Har han krockat? Ja. Hade polisbilen kört in i arslet på? Hade det varit Grand Theft Auto? Och då menar jag inte spelet, utan jag menar bilstöld. För er som inte vet det så betyder Grand Theft Auto typ bilstöld. Theft är ju stöld. Och auto är ju bil. Grand är ju stort. Så stor bilstöld. Om man ska direkt översätta det. Oh nice, vi har kommit upp i fart. Och så ska vi svänga här. Vilken fil riktigt vi ska ligga i. Tror att det ligger rätt fil, för jag tror att det där andra inte ens en fil som är bredvid mig. Nej, det är inte. Det är en... Ost. Går det fort här? Kan jag försöka att inte sänka farten i onödan. Står det här då? Channel Tunnel. Var det tåget eller? Här blir det 80... Nej, ännu saktare. 48. Ska jag ner ännu mer hastighet? Okej. Okay. Passenger. Freight passenger. Ja, det borde det vara. Ja, men precis. Det här är nog tåget. Kör vi. Slår vi på helljus. Vi kör för fort. Nu ska vi se. Jag hoppas det finns en... Den där grej här. Jag kommer förbi. Jag har ju haft såna jädra problem med tullar och sånt senaste tiden. Stopp. Oh. I don't know. Jag har inte kommit upp någon böter än i alla fall. Ingen aning. Ingen aning. Frans. Japp. Eller vänta, ska vi inte åka på? Eller åka tåg? Det ligger i alla fall i Frankrike-filen. Och det är till Frankrike vi ska. Här fick man inte köra fort, inte. Förhoppningsvis så åker vi rätt nu. Ja, vi ska... Okej, nu får jag gasa på igen. Ja. Det verkar inte som att vi ska åka tåg, eller ska vi det? Jag har ingen aning. Hur många gånger sa jag det i förra videon egentligen? Jag säger det konstant i den här videon också. Ja. Rörigt där var det. Right. Ja, precis. Gods. Jo, det är tåg. Japp. Japp, japp, japp. Japp, japp, japp. Fort man fick köra i den här jävla vägen.
Ja, sen bara direkt ner till 32 från 97 liksom. Ska vi se vart vi ska åka. Sist hade vi ju sånt problem. Jag hade ett jädra problem att hitta rätt. Jag skulle tro att det är de där som är gröna som vi ska åka ner på. Det känns relevant faktiskt. Jävla hjälpbromsen blinkar då. Det är fortfarande så att jag kör med adaptiva farthållare, men är det här vi ska ner? Det känns som det. Vi provar. Provar och ser. Åker vi fel så är det så det är. Och jobba på att vända. Ser ju rätt ut när man kollar på kartan. Ja, precis. Sen ska vi in här. Alltså förstå att göra det här med långlast. Det borde ju inte gå. Borde det ju inte göra. Så, ska vi åka ett tåg. I Frankrike. Japp. Avfärd. Nej, men det är fan. Förutom att vi skulle fronta med den där bussen i början så har ju det här gått helt okej. Nu måste vi lyckas vända eller någonting. Just det. Det är samma problem som jag hade sist. Jag tror att ja, vi borde kunna vända där uppe. Vi åker upp och sen så åker ner. Ja. Ja. Här finns det ingen hastighetsbegränsning tydligen. Vänligen håll till höger. Ha, nice. Höger, det tycker vi om. Och sen tar vi höger här kanske. Frankrike. Le France. 4.25, okej, det vart väl inte riktigt dag, men nästan inte. Och som sagt, vi får se om vi hinner besöka en verkstad och ta bort julpynten. Annars gör vi det i början av nästa video. Svårare än så är det inte. Vi skulle ju få 100 000 för den här körningen. 100 000. Inga jävla dumma beslut här nu. Och inte råd med. Om vi inte kan han titta framåt eller? Trycker på knapp. Så vänster här. Brandbil fort utav bara Fanders. Jag tänkte han lämnar väl inte företräde till mig. Det hade varit jättekonstigt. Räddningstjänsten hade lämnat företräde. Det är en helikopter. Vad händer nu? Krockar de där framme nu? Nej, men vad fan. Vad håller de på med? Kommer en helikopter på vägen och brandbilen helt galen och det är kaos och kalabalik och det tycker ni var bra att ställa er här, va? Jaha, hur hade ni tänkt att vi skulle lösa det här då? Varför ska ni stå mitt? Nu ska jag försöka någonting riktigt jädra dumt här. Jag vet inte vad jag håller på med. Tror jag på riktigt att det här ska gå eller? Jag vet inte vad jag tänker med riktigt ibland. Det här kommer ju aldrig gå. Varför skulle ni parkera här? Varför skulle ni krocka? Varför kör du en jävla helikopter här? Vi får nog be oss ner på motorvägen. Ja. Det får vi göra. För det här går ju inte. Det här går inte. Vart en liten omväg. På tre... Va? Va? Jaha. Vad hände där? Varför skulle en brandbil kollidera med en helikopter? Välkommen till Frankrike. Typ. Okej, det ser ut som att vi ska göra någon riktig jädra
rallar svingkörning här. Runt i cirklar och grejer. Nu ser ni det på kartan. What is going on here? Vi ska höger upp där och sen runt. Ja, ja. Jag vet inte hur mycket extra lång tid det vart att köra den här rutten, men vi kunde inte göra så jävla mycket. Eller vi kommer nog inte få se Eiffeltorn idag med tanke på att vi ska inte till Paris. Eller skulle vi till Paris? Skulle vi bara till Paris? Eller, jo. Skulle vi visst till Paris. Tror jag. Ser jag för mycket här. Ska jag inte göra. Det brukar oftast bli fel. Okej, ja, men det borde inte bli så mycket extra långrutt, för vi ska vända här framme. Varför är det bara 50 här? Vi ska köra runt här framme och sen kommer vi tillbaka på vägen vi var. Ah, ja. Så mycket extra långrutt borde det inte blivit. Nope, kalops. Här framme ska vi alltså slå en rund pall. Måste det en rondell eller någonting? För det där ser jävligt konstigt ut. Jävla knappnål. Ja, nu får jag accelerera. Nice! Hur ska vi vänta där? Åh, fy fan med den där trafiken. Jag hoppas på att det inte kommer någon bil. Alltså jag orkar inte ta tag in bussen och kolla backspegeln. Det här går bra ändå. Okej, vi ska under. Jävla tur det att vi inte skulle över. För det hade blivit jobbigt. Achievement. Bon voyage. Här finns det en verkstad. Är det ens värt att åka in där? Nej, vi väntar till Frankrike. Eller Paris, vi är ju i Frankrike. Varför vet sig GPSen att vi skulle köra vid Hedraget? Många frågor. Fel på verkstad. Det där var ett tecken. Vi skulle ha åkt rakt fram. Skulle vi ha gjort. Det hade nog blivit bättre. Jag hoppas på att han bromsar in och släpper ut mig. Nej, bromsar gjorde inte, men jag åkte ut ändå. Jag är en rebell, som jag brukar säga. Vi kör upp 50 000 för att reparera de jävla skadorna som vi gjorde på grund av en dum jävla beslut. Men det är mycket snabbare än rutten hade tagit om vi hade haft en hel lastbil. Många frågor, inga så. Borta där och kolla på den lilla GPSen. Måste hålla koll på kameran nu, för efter 30 minuter så måste jag starta om inspelningen. Det har snart gått 30 minuter. Om 5 sekunder. 7, 2, 1. Nu. Så. Det där var ganska exakt jämfört med vad det brukar vara när jag ska starta om den där. Vi har på motorn. Hopp igång. Jag tror att det är smartare om jag byter fil. Vad har vi det här med att folk inte kan bete sig i trafiken? Det är väl bara att de åker ut. Det är ju tomt ju. Jag kör över Hedraget snart alltså. Jag gör det. Jag skiter i. Nu gör jag det. Jag skiter i. Jag tänkte stå här och vänta. Jag har inte hela dagen på mig. Arga det blev om någon hade kört in i sidan på mig där så vi hade fått böter. Ja, det är brunnit av. Ja, nu är vi på rätt väg. Det vart väl i alla fall någon minut extra där för att vi var tvungna att åka runt land och rike för att någon annan brandbil skulle smälla in i en helikopter. Så jävla långsök. Jag trodde den här rutten var kort.
Och därför är jag så skeptisk över att välja den. Var den inte. Nu är vi on the road igen. Japp. 90 får vi köra här. Nice. Nej, bara i Sverige vet du, de är kinkiga på det där med hastigheten. Nej, det är inte. Det är flera länder. Och det är bra. It's good. Alltså jag sitter med plattan i mattan, men jag kommer inte snabbare än 80. Och vi körde väl inte tyngre än vad vi brukar göra. 17 ton, vi brukar ju köra typ 20 ton ibland. Så tungt kör vi inte. Hur har vi det med sömn allting? Det är grönt. Det är grönt. Här är vi tull. Se vart vi ska köra. Precis när vi lyckas komma upp i 90, då bara nej. Då ligger vi... Alltså ibland kan man ligga längst till höger, ibland kan man inte göra det. Jag tänker inte ens testa. Här såg det ut som att man hade kunnat göra det, men nej. För vi har såna jädra problem med de här jädra tullarna. Och nej. Betala avgift. Sist, då ville väl inte bommen öppnas. Sist vi åkte igenom en tull. Bommen bara, nej. Tänk inte låta det åka förbi fast och betala 14 gånger. Helt sjukt. Helt jädra galet. Det här kommer bli en väldigt lång video. Räkna på en 40 minuter. Det klagar inte ni på. Jag har varit sjuk hela helgen så det måste väl tas igen. Jag ligger sjuk. Inte kunna jobba. Brukar vi få upp lite fart på den här igen. Soppa borde vi ha. Ja. Vore konstigt annars, men jag tackar full tank för 40 minuter sedan. Nej, 30 minuter sedan. Jag kommer absolut inte ihåg att vi hade åkt i England. Men jag kommer ihåg det alltså nu efterhand att vi åkt i England. Men jag glömde bort det när jag började spela in. Ja, det vill bara sitta med plattan i mattan. Pedal to the metal. Vi är uppe i 90. Jag lovar att när vi väl når 90, då kommer det bli då. Antingen ska vi köra av eller så är det något vägarbete eller något. Alltså kommer det ett vägarbete, jag skiter i, jag håller stumt. Jag skiter i. Tänker inte sänka fart. Åh, nedförsbacke. Nu har vi farthållare på 90 här. Tänker inte röra någonting. Förutom att jag måste slå av den här adaptiva farthållaren. Den bråkar bara. Om folk kör på andra sidan och tar den efter dem så sänker den farten. Det ser ju som att de där två går jättenära varandra. Nu har inte ni någon aning om vad jag pratar om där, men därför är jag typ halvt avbröt mig här. Alltså min röst, den börjar försvinna. Alltså jag känner i halsen att... Kanske inte behöver tjattra så mycket som jag gör. Men det är främ. Det är den jag är. Jag är en snackpåse. Det har jag alltid varit. Redan sedan födseln. Snackade när jag kom ut. Första orden jag kom ut var att säga tjenare, tjenare och kompare. Nej. Not really. Inte riktigt va? Fortfarande farthållaren i fast jag tryckte på gasen. That's weird. Skulle vilja byta fil. Kan jag göra efter den här? Ser ut så. Nej, det kunde inte. Halva Frankrike ska förbi här. Halva Frankrike. Ja, då var det ju klart vi var tvungna att bromsa in när jag väl hade fått upp någon fart.
Och jag har knappt fått tuta på ratten. Jag tror inte jag ställt in det faktiskt. Måste jag göra. Speciellt om jag köper horn och sätter på taket. Så här fetinghorn. Dån över hela Frankrike. Där hade de vägarbete i alla fall. På andra sidan. Andra sidan. Jädrar vilken bilkö. Flytta på dig. Flytta på dig. Jag vill se bilkön. Titta! Fy bubblan. Jädrar tur att vi inte åkte där då. Nordens värsta bilkö alltså. Det byggs ju bara på också. Folk. Behöver vi sova? Ja, alltså egentligen förstås inte. Hur lång tid har vi kvar till nästa bil? Bara 3,5 timme. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Varför böt jag inte fil när jag hade chansen? Alltså motorn tvärnyper. Jag släpper gasen. Jag behöver inte ens bromsa. Kolla. Den bara nyper. Här har vi en till tull. Vi provar att ligga höger. Det kan gå. Då brukar man inte behöva stanna. Vi provar. Nej. Det går bara ibland. Och den här längden. Alltså, hur tänkte jag? Varför skulle jag prova? Varför skulle jag prova? Vad tänkte jag med? Nu får du vänta här, men vad fan? Okej, vi ska tränga oss in här. Vi rullar framåt sakta. Jättesakta. Nu borde han stanna. Nu står jag mitt framför han här. Japp, japp. Du gjort någonting. Jag har inte puttat på ditt släp. Allt för Anders, här kommer vi. Ah, ja. Ni har inte sett någonting vakter. Jag har inte gjort någonting konstigt där. Betala 463 spänn. Jag har dratt tullavgift. Nådet. Snålen inte på tullavgiften här inte. Jag tror jag ska lägga den här fin. Ser så ut. Japp, annars kommer vi jättemycket fel. Very much fel. Får vi bara lägga 5. Är det inbromsnings-SM? Den här kommer bli längre än 40 minuter. För nu är vi uppe i 40 minuter nu. Det blir en jättelång video. Men det är nice. Volvo. Ja, men det här känns bra. Ligger bakom den här XC:n här. Det här känns bra. Nej, lämna mig inte. Don't leave me. Han lämnar mig. Han vill inte vara med mig. Han hatar mig. Men ja. Alltså nu börjar det bli dags att säga åt det. Och nu börjar det regna också. Har ni kollat fram till nu i den här videon så skriv typ växel. Skriv växel. Om ni kollar fram till nu i den här videon. Fråga mig inte varför jag valde just det ordet. För jag vet aldrig varför jag väljer de orden jag gör. Men om ni kollar fram till nu i den här långa videon. Så skriv växel. Och fuska inte. För det här är... Ja, det här är lång. Och vi under någon flygplats här. Så det ser ut som. Det var massa flygplan uppe på vägen.
Så jag tror att vi åker under en flygplats. Er som har varit i Frankrike vet säkert vart vi är. Nu är det nära. Viva la France. Nej, inte det. Men Camille, jag vet inte hur länge jag gjorde det. Ja, vi kommer få bra betalt. Men vi kommer att få reparera bilen för hälften av kostnaderna som vi drar in. Bon voyage, 2 av 31. Har vi aldrig varit i Frankrike? Det är sjukt. IKEA. Jag vet inte vart vi ska köra den här grejerna. Alltså vilken... vilket företag vi kör för. Beach. Ingen aning. Hoppas på att det inte kommer någon bil. Ska vi svänga? Här ska vi svänga. Verkar som att vi inte... skulle vi inte till Paris? Det här känns inte som Paris. Tydligen. Ja, vi ser väl ett Eiffeltorn säkert. Om det är så att vi är i Paris. Annars är vi utkanten. Oj, vi behöver inte åka och blinka hur länge som helst. Ja, jag har inte sett några Eiffeltorn i alla fall, så jag skulle tro att vi är i utkanten utav Paris. Här ska vi in. Fan. Fram. Japp. Jag tar det försiktigt för jag kan inte backa. Fortsätt till avlastningsplatsen. Kör mot den röda flaggan på din karta. Japp, det är precis vad vi gör. Men snacka om att vi fick pissväder hem och slut. Perfekt. Koppla loss. Sänk stödben. Ja, då får vi se hur mycket avdrag det varit på skadorna. 4000. Så vi fick 100 papprik. Och frågan är vad det kommer kosta att reparera allting. Men vi kommer tyvärr inte plocka ur julgrejerna nu på grund av att, som sagt, videon är jättelång. Så om du tyckte om det, så glöm inte att trycka på gilla knappen, dela, prenumerera, kika ner i beskrivningen. Det finns lite schysst merch. Så hörs vi faktiskt i nästa video här på min kanal. Tack och hej, löpste. Booyah!